lite annorlunda seger idag, berätta. Ja, det går väl inte till historien som en av våra bästa insatser sett över 60 minuter så, men vi har ju en viss nummer 19 i Filip Eriksson som vi kan lita på i såna här sammanhang, så att han räddar väl oss lite grann idag. Men tredje perioden är ju ett styrkebesked på något sätt ändå, där vi bryter ner dem på något sätt. Det får man ta med sig. Som du är inne på, det känns som en rejäl styrka när matchen inte riktigt går Storvretas väg, men ändå hittar ni nycklar till att vinna. Ja, någonstans brukar man väl prata om att lyckas man vinna matcher där man gör en dålig insats så är det ändå bevis på styrka och så, men det får inte bli en vana, så att tillbaka i bra form här nästa match, det är tanken. För egen del då, slutspel, måste trivas som fisken i vattnet? Ja, det måste man väl säga. Jag har gjort det några gånger nu och har väl lärt mig att njuta av det också på ett annat sätt. Men sen, det blir mer närkamper, det blir mer temperament och det uppskattar jag. Nästa match, trean borta, vilka förväntningar ska vi ha? Att vi kommer ut som det laget vi var här senast när vi åkte ner till Linköping. Då tycker jag att vi tog tag i matchen och vi förde spelet och allting skedde på våra villkor lite grann. Så det hoppas jag att vi kan göra, det är tanken.